Ända sedan jag var liten har jag alltid velat bli en superhjälte. De andra barnen i skolan retade mig för det. Och hemma var det inte mycket bättre. Vad fan håller du på med? Sluta med de här jävla dumheterna! När fan ska du växa upp? Du är ingen superhjälte! Med hjälp av lite fusk lyckades jag. Jag kom in på Superakademin. Nu visste jag att allt äntligen skulle bli annorlunda. Grattis till er antagning och välkomna till Superakademin. Vi börjar med ett upprop. Har vi någon Viktor Lund här? Ja, jag är här. Liam Karlsson? Har vi någon Liam Karlsson här? Har vi det? Finns det någon Klara? Trist med missförståndet med dräkten. Ja, som du vet, det krävs ju inga superkrafter för att bli antagen. Men om jag ska vara helt ärlig så känns det inte som att du visar några tecken på extraordinär talang. Och ja, jag förstår inte riktigt hur du blev antagen. Jag ser faktiskt ingen chans för dig att någonsin passa in här.